Örjan Lax heter jag. Tidigare yrkeserfarenhet, frågar ni. Före detta ex. Det får jag inte säga. Jag kan inte. Jag får inte. Det skulle strida mot svensk lagstiftning. Jag vill säga, men jag får alltså inte. Frågor av personlig karaktär? Det ryktas att du har varit i Bagdad. Vad heter du? Anna-Karin. Ingen namn, tack. Deniability. Ju mindre jag vet om er, desto bättre. Okej. Har jag varit i Bagdad? Som svensk skulle det strida mot de 6 första paragraferna i Rules of Engagement, så nej. Okej, back to the hotel. Jag vill att alla, and then I mean every fucking one of you, rapporterar till mig om ni har metallföremål på er. Annars så piper den här. Dessutom vill jag att alla rapporterar till mig när ni kommer och går till hotellet. Det gäller alla, and then I mean every fucking one of you. Okej. Okay. Vad är vi här då? En leksak, tänker ni. Kid stuff. För mig är det här en livsviktig sak. Den här pandan har också ett kameraöga. Det sitter alltså en fotografisk utrustning dold inuti denna panda. Så jag kan alltså med den här filma i smyg. Om jag behöver kan jag alltså närma mig en terroristcell och filma varenda jävla steg de tar utan att de har en aning. De tror att jag är en djur eller barnvän. Va? Jag kan exemplifiera lite grann här. Tjena, läget? Det är bra. Det är bra? Mm. Vad gör du ikväll då? Jag vet inte, inget speciellt. Ska jag gå med och knulla eller? I detta nu har han ingen aning om att allt han gör registreras av denna panda. Varenda jävla andetag han tar registreras här, analyseras, dechiffreras av ett gäng oerhört skickliga agenter som sitter någonstans i en kommandocentral. Det är okej nu, den är helt avstängd så du kan tagga ner va? Okej, då fattar vi det. Questions. Vad är verklighet för dig, Örjan? Har du varit på Skansen? Ja. Mm. Tänk den här jävla järven. Den har du aldrig sett, va? Nej. Nej. Tror du att den finns då? Eller tror du att det finns någon järv som har ljugit ihop en historia om en järv som vill att du ska tro att det finns en järv och som kanske tjänar pengar på att ljuga ihop en jävla historia om en järv? Mm. Men varför skulle någon vilja ljuga om att det finns en järv? Precis. Varför är vi sjuka människor som håller på och ljuger ihop historier om järvar? Det är min verklighet. Jag ser det andra blunda för. Inte bara ser, jag agerar också. Men tror du då till exempel att det finns små tomtenissar på Skansen? Nej, de skulle inte överleva en dag där. Tomtar, ja. Tomtenissar, nej.